Johan kommer att presentera sig på det här sättet. Hej, jag heter Johan Ståhl. Jag är 41 år gammal. Jag är stolt Uppsalabo. Och nu är du här. Mm. Och är lite nervös för att du ska söka ditt. Ja, men lite pirrig. Framförallt att min son är så väldigt pirrig. Okej, okay, ja. Det här är någon pappa är sonakt eller är det bara... Nej, det är inte bara jag. Det är bara du. Min son Dante är superorolig att jag ska komma allra sist. Och att jag då ska bli ledsen. Hur gammal är han? Han är 6 år. Ja. Det är egentligen ingen som kommer allra sist. Ja, men då får du se lite honom. Ja, okej. Okay. Ja. När jag var liten, då var det en släkting som sa så här: välj bowling. Men det var inte min grej. Utan idag så ska jag visa det som har tagit mig 27 år. Med mycket energi och extremt mycket slit. Men det är också pirrigt för att juryn kanske inte tycker om det jag gör. Och då, ja, då är det så. Då är det kryss och hit och dit och så åker man ut. Men jag har ju övat jättemycket, gubben. Så det kommer nog gå jättebra. Mm. Dante, vet du vad? Om du håller turtummarna, då tror jag går vägen. Ska vi göra en till? Okej. Yeah! Det känns läskigt vad juryn ska tycka. Om Dante inte var här, om han satt hemma, då hade jag nog kanske varit lite mindre rädd för de röda knapparna. Hallå där! Välkommen in på scenen. Åh, tack så mycket. Vem har vi här? Där har vi. Nu är det någon. Ja, det är familjen. Du är inte här själv alltså? Nej, jag är inte här själv. Vilka är det som du har med dig? Det är min fru Helena och vår son Dante. Hej Dante! Hej! Det är så roligt med talang, för när folk kliver in så vet ju inte vi vad det är som kommer vara din talang. Nej. Och den är svårgissad, känner jag. Ja. Vad är det som är din talang? Ja, alltså, du ska ju få se alldeles strax. Men jag höll på i 27 år att öva och slipa fram det här nu. Så att jag hoppas att ni ska gilla det. Oj, bygg inga höga förväntningar. Nej, nej, men jag ville vänta lite igen och öva på och slita. Du har slipat fram det i 27 år. Då har jag en gissning. Och den gissningen gör mig glad, men jag säger ingenting. Okej, okay. Är du redo att köra ditt nummer? Jag tror det. Okej, okay. Scenen är din. Spännande. Vad är gissning om det var? Winter city side, crystal bits of snowflakes all around my head and in the wind. I had no illusions that I'd ever find a glimpse of summer heat waves in your eyes. You did what you did to me, now it's history. I see. Here's my comeback on the road again. When you're big in Japan. Wow. Big in Japan. Be tight. Big in Japan. Where the eastern sea is so blue. Big in Japan. All right. Babe, and I'll sleep by your side. Things are easy. Var kommer de ifrån? Men vad är det som händer? Vad är det? Shall I stay here at the zoo? Shall I go and change my point of view for every ugly scene? You did what you did to me. Now it's history I see. Here's my comeback on the road again. Things will happen while they can. I will wait here for my man tonight. It's easy when you're big in Japan. When you're big in Japan. Tonight, big in Japan. Be tight.
big in Japan. Where the eastern sea is so big in Japan. Åh! Men herregud! Snyggt! Oh my god! Alltså Johan Ståhl, hade vi kunnat stå högre upp så hade vi stått högre upp. Jag älskar magi. Det här är världsklass. Jag kan inte föreställa mig att ni någonsin har sett någonting så här bra i Talang. Ja, men du har ju det här, Johan, som man vill ha av en duktig trollkonstnär eller magiker. Att man blir fascinerad, man börjar skratta av överraskning och sen emellanåt blir man lite förbannad. Men jag måste säga, det här var magiskt! Yes! Bianca. Ja, alltså jag är i chock. Alltså det var liksom vackert, det var poetiskt, det var helt absurt. Det är ju absolut det bästa maginumret jag sett i hela mitt liv. Johan, vi ska rösta. Sarah. Jag är ett talangfan. Är man innovativ med vad man vill göra med någonting som är så gammalt som magi och kan få oss så här som barn igen med gåshud. Åh, vilken gåva. Självklart, ja! Tack. David. Ja, jag är ju inte en stort magifan egentligen, men jag älskar just att du kommer in till den här lugna Big in Japan-versionen, helt svarta kläder, inte massa rök och speglar, så det är ett stort ja från mig. Tack så mycket. Tack så jättemycket. Bianca. Du är alltså sjuk. Du har magiska krafter. Och vi har fått varsin magisk kraft här. Att kunna skicka någon raka vägen till final. Och du ska till final! Läget, Johan? Det är väldigt bra. Ja. Jag förstår det. Dante, berätta. Vad tänker du? Han är sjuk. Ja, han är sjuk. Ja. Han är sjukt bra alltså. Jag är normalt en sång- och danstjej. Det är det jag ser fram emot att se. Men jag tryckte på en magiker. Det är helt sjukt. Men det är det jag har sagt. Pirrar det till i magen, då är det golden buzzer. När du använde ordet poesi, då tänkte jag, det är nu det kommer hända. Mm. För om det här är det för dig, då har du verkligen nått in någonstans. Alltså jag är helt skakig. Aha. Efter den öppningen, det inträdet i Talang 2021, så blir man nyfiken på vad komma skall. Vem vinner egentligen? Ja, vem vinner? Det är den stora frågan. Och vad roligt! Min golden buzzer kommer vinna. Och just wait and see. Ja, kan bli så.